Viviana här. Idag ska jag visa dig hur du kan ändra på en färdig design. Det här är en av mina egna filer. Och den här är nu en enda hel del. Men jag vill dela upp den. Och ta bort alla de här små rutorna. Alla de små rutorna här nere. För att kunna använda den här som en egen ram. Så om jag drar den ut här nu så ser du att det är ju hål det här. Och även hål här. Om jag högerklickar på den här så finns det ingen dela upp. Den är inte grupperad, det går inte att dela upp den här. Och då tänker du kanske att nej, då går det väl inte att ändra någonting på den. Men det kan du faktiskt göra ändå. Om du tar släpp förenad väg så händer det någonting, ser du. Men du ser kanske inte riktigt vad som hände. Så jag ska ta bort fyllningsfärgen i den här. Ser du bara linjer utan fyllning? Nu ser du att... Nu ser du alla delar igen. Och om jag nu klickar på någonting här nu. Så ser du att allt det här ligger som lösa delar. Även ytterramen ligger som en egen del. Nu vill jag ta bort alla de här små, så då markerar jag alla de små. Då fick jag med ramen som är utanför. Men om jag håller ner shift-knappen på tangentbordet, den som ser som en pil uppåt. Och så klickar jag med vanlig vänsterknappen på musen. Så blir den avmarkerad. Så, nu kan jag delete alla de här. Så gör jag samma här nere. Trycker ner shift och klickar. Så, nu är det bara det här som är markerade. Du kan naturligtvis ta radera här. Eller så har du faktiskt en radera-knapp här uppe med ett kryss på. Så, nu är det borta. Sen vill jag sätta ihop det här igen för att inte riskera att när jag ska ta tag i det här att den plötsligt drar med någon sån här lös. Så, nu kan jag ta gruppera eller göra förenad väg. Jag väljer att ta gör förenad väg. Och så fyller den med svart igen. Du ser, nu är det, den är fortfarande genomskinlig, eller genomskinlig, det är fortfarande hål i den. Men nu skulle jag vilja lägga till någonting, eller ändra på någonting. Jag kan ta och släppa den här förenad vägen så du får se. Men nu skulle jag vilja byta ut den här i mitten. Jag tar bort den. Och så kan jag lägga till en cirkel. Bara för att ta någonting. Så. Men nu bara grupperar det här. Och fyller den med färg. Så blir det inga hål alls. Så för att kunna få de här hålen så måste den välja gör förenad väg. Och då ser du att då blev det tre hål i den här. Och så här enkelt kan man faktiskt ändra på de texter och på alla möjliga figurer, designer. Så antingen så avgrupperar man. Eller om inte det går att avgruppera så kan man ta och släppa förenad väg för att få allt att dela på sig. Och sen kan du ta bort fyllningen för att kunna se alla delar. För ligger det fyllning i så ser du troligtvis inte alla delarna. Och det här är bra även om du vill rensa. Om du har kalkerat en bild och det är massa små delar som du inte vill ha. Istället för att hålla på att sudda i all evighet så kan man ta släpp förenad väg och så markerar du bara de delarna du inte vill ha med och delitar dig. Och sen sätter du ihop allt när du är nöjd. Så sätter du ihop allt och gör förenad väg. Okej. Ha det bra.